Hej och välkomna till en helt ny video här på min kanal. Och idag spelar vi faktiskt in på ett Nintendo Switch. För idag köpte jag ett capture card. Det heter HD60S från kommer inte ihåg vad de hette. Men det var nog LG och någonting. Så let's begin. Så vi börjar på engelska. Och jag är brunhårig. Och jag kan fixa ögonen själv, för jag har faktiskt blå ögon. Om ni ser det. Det kanske ni inte gör. Men jag ska gå på mitt vanliga namn. Vilvin. Ska jag heta. För det namnet jag gillar. För att Vill. Jag heter ju Vill. Gott. Och mina brorsor heter Alvin och Edvin. Alltså har vi skapat ett namn som heter Vilvin. Så då börjar vi. Och då börjar vi här. Då kommer det. Ja, då kommer professorn typ är han. Välkommen. Välkommen till den vackra världen, kan man säga. I den här regionen som heter Galar finns det vackra platser och fullt med Pokémon som lever i vår natur. Tackar för hjälp till mystiska varelser som kallas Pokémon. Och Pokémon, alla runt, överallt runt oss, i hav, i himlen och i städer. Och det finns tränare som använder Pokémon för att slåss. Och vi kanske vi kallar dem för Pokémon Trainer! Mitt namn är Rose. Och vi är Google. Jag är en Pokémon-tränare som blir en champion. Sista match. Så han kan använda mina sätt att komma till Pokémon. Han har en charge. Charge var det coola. Och det där är den andra heter jag har Charger Dynamax. Det är en ny grej som de har lagt upp i fjärden. Det är som mega utveckling fast de blir gigantiska stora varelser. Pokémon Sword. Det här är första avsnittet av min Let's Play of Pokémon. Så jag hoppas ni gillar den här videon. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Och prenumerera. Och gärna slå på notisknappen. Det skulle stötta mig jättemycket här. Och min lillebrorsa Edvin har faktiskt också en kanal. Gå och checka in den. Länk nere i beskrivningen. Det där är jag. Där kommer Hopp. Hallå. Åh, vilken flexin i mobil. Du tittar på Lis sista match. Ja. Famous Charizard pose. Kända Charizard posen. Hopp.
Hej, vad gör du här idag? Det är en stor dag. Ja, jag kom och springde över för att hämta Vilvin. Han tittar på match. Jag är inte bra på det här. Jag kan inte förklara vad han säger. Men han säger att det är en stor dag framför oss och det är någonting som kommer hända. Som vi inte vet. Så springer man till sitt rum längst borta mot höger. Till höger. Och där kan man hitta. Ryggsäck. Och en liten mössa. Här är mamman. Sin mamma. Så går man ut här. Nu när vi är ute så ska vi gå till hopp. Men han är där just nu. Vi ska följa med hopp i alla fall. Och Bidu! Bidu! Hej! Kommer din gamla... Vad heter? Gamla ryggsäck. Då går vi ner till hoppshus. De har ett stort hus. Lite trött. Man ser en bild på Leon. Leon längst till vänster. Mamma har haft brander. Men Hopp säger inte brorsan här. Nej, han har inte kommit, så han borde vara vid tågstationen, så vi ska dra dit och se vad vi har på med. Hopp! Vi måste röra på oss. Jag kan bara ihåg en sak. Är i högt gräs. Så Pokémon finns i högt gräs. Så då fick vi ett tips där, så vi ska inte gå i högt gräs, för det finns ett Pokémon som vi vill ha sen. Men vi har ju ingen Pokémon som vi kan göra någon. Vi har ju Pokéballar, vi har ingen Pokémon. Vad ska vi göra? Nu är Li här och är redo. För jag vet inte vad han ska göra. Han är tillbaka och gör sin coola paus. Så här cool paus här. Då kommer jag få 4000-tals prenumeranter. Den är så god. Det är jättekonstigt. Reggie Heart. Ja, men det är någon stad som han har kommit till. Som heter Battle och titta på Champion League och så. Okej. Charizard är jättestark. Ja, sant. Charizard Blazing Strong. Han är väldigt stark. Och starkare Pokémon kan de bli. Andra Pokémon kan bli stark. Och möta ljusen. Och så slåss Gym Challenge. Kan komma och slåss mot mig. Min önskan var Galar Trainen kunde kämpa tillsammans så de kan bli det starkast i hela världen. Hopp. Han är lite hoppig. Fattar ni vad jag menar?
kolla på dig. Du har vuxit mycket sen vi såg sist. Bingo! Ja, visst, jättemycket. Ja, kolla ögonen. Här borta. Här inte vill vi. Har jag rätt? Jag har hört mycket om dig från min lillebrorsa. I Gallery Grove, Pokémon Champions, which are a fan, stupid people call, people call, folk kallar mig för Under Leon. Och kom nu i, vi vinner, så går vi tillbaka hem. Jag känner någonting. Det är svårt. Det är svårt. Allihopa. För idag. Precis någon gång, så vi ses senare. Fett! Och det här är Pokémon Sword. Inte Shield. Och det är Sorden. Och kom nu ni. Vi två vill vinna. My Pokemon, right? From the greatest champion, the best champion. Enjoy it. Det är nu han kommer att visa oss under tre starter på gång. Ta en god jobb och toppa på gång. Gräs typen, gå till fire. Typ Pokémon, Sour, och vår typ av Sour, och L-typen. Skorna. Jag tror... Jag kommer välja... Gorki, även att Skorban är min favorit nu. Golgi tror jag kör på. Han är cool. Han är cool med sin pinne i sin hand. Hans högsta utveckling. Han är riktigt snygg, tycker jag. Alla Pokémon är riktigt snygga. Sabels båda utvecklingar tycker jag är skitsnygg. Ja, men det sista är jag inte lika stort fan som på de andra. Men vi tar gott... Nej, nu tröcker jag på skålen. Nej, jag vill inte ha skålen. Tyvärr skålen. Ja, men du har skålen nippat. Men... Jag tycker jag ska köra med Gorki. För han är god. Han är ju fett. Vill du kalla Gorki någonting? Nej, jag tänker inte döpa någonting. Åh, gimme fine! Där har vi riktig kille liksom. Då kommer... Åh, du väljde Gorki. En nice... Det är nice. Jag ska gå med Sabal. Okej? Jag kommer bli den bästa tjejen. Jag är redo! För att bli en Pokémon trainer. You will be... I will eat you will be hot. Jag kommer slå dig väl hot. Okej, tror väl... Någonting om... Hä? Vad var det? Du kommer med mig. Så nu kommer träna mig jättehårt. Man får L-typ.
starter Pokémon. Det är nice, för då vet jag att jag måste bara få en vattenbit och överläge över båda hans starkaste Pokémon. Han kommer faktiskt kämpa hårt med Sabre. Riktigt hårt. Sabre är faktiskt skitstark. Nej, Skorbunny är skitstark. Jag säger Sabel hela tiden. Sabel är också stark, men Gork är stark. Jag gillar Gorkis design. Hur han utvecklas. Från en liten loppa. Till en större. De pratar om ska du visa hur stark du är med att slåss mot hopp. Det är matchvi! Jag ska visa allt vad jag har. Jag läste till böcker som du har lämnat där hemma. Till att bli en expert så jag kan vinna den här kampen. Du möter Pokémon-tränaren Hopp. Volo är faktiskt jättebra i början, så man kan ju bara stå för man har Volo som är någon typ i level, kanske 11-12. Det är faktiskt jättebra i spelet. Man kan få över 64. Med de andra kanske man får 30. Det är mycket XP. Men jag tror jag inte kommer fånga någon annan Pokémon i dagens avsnitt. För att jag tror... Nej, det kanske blir lite längre för att det ska vara special första video, lite special video, så lite längre. Ska vi se vilken Pokémon vi kan hitta. Jag vet en Pokémon som jag gillar. Men den är inte jättestor i början, men den blir bara större och större när den utvecklar. Och ni kommer att få se vilken Pokémon det är. Den är stark. Den är faktiskt en bonus. Och man kan hitta den här på Route 1. Och det är faktiskt Rookidee. Jag kanske lägger till en bild hur den ser ut någonstans i videon. Kanske ovanför mig eller åt sidan. Men jag kommer i alla fall fånga den, så ni kommer att få se den snart. Du slog mig. Vill du... Jaha, så du vill... Jag... Vad heter det? Så du vill kämpa mot gymchallengen. Jag tror du är redo. För att... Klara gäller ju. Ja. Gymbadges. Man kan slåss mot Zumsums och då kan få en gymbadge. Och vi ska gå till professor Zumbad. Där får man en Pokédex. Ja, gud vad sjukt. Krasch! Det vill vi. Vänta, Volan har öppnat grinden. Han måste slå i riktigt hårt för att öppna den där göra sönder den där grinden. Det ser ju riktigt... Skulle
gå till professorn. Men vi måste... Vi skulle gå till processen. Vad säger du, Vilhelm? Vi ska rädda den. Ja, vi borde rädda den där. Wow. Han behövs. Vi går in, Vilhelm. Ja, vi går in. Vi kör. Kör hårt. Kör hårt. Rock and roll. Sweeping well. Förlåt mig. Vi kommer hitta en massa Pokémon här. Så vi slåss. Oj. Där är inte. Visa vilken Pokémon. Vänta, vi har ett nästan. Det här är en Speedmon. Den här stora kinden. En ekorre. Den var ganska cool. Men jag kan inte fånga någon för jag har inga Pokémon. Nej. Jag vill ha Pokébollar. Här inne kommer man möta en mystisk Pokémon som ni kommer få se sen när vi kommer fram dit. Här! Har vi den? En Rookie! En sån här till kommer här i Route 1. För att den är cool. Alltså ni ser ju bara på den hur cool den är i början. Den blir bara coolare och coolare. Det är den utvecklingen. Dens utveckling, jag gillar den inte så mycket. Bara lite grann. Jag önskar att den var lite coolare då. Men den största utvecklingen är... Den har faktiskt en egen Dynamax på. Den ska vi titta in. Och det första. Så här, sen finns det sen den här musen inte i. Alltså attackerar som gör så att man kan svagas. Gör så att din motståndare blir svagare eller gör så att de blir... Doms attacker tar inte lika mycket damage. Och sen visar det sig att man själv kan få mer styrka och få mer, ja. Så man tål mycket mer. Jag tyckte jag hörde ett Pokémon. Scarlet! Nej, go girl, go! Go. Okej, och sen när man har fightats mot en Pokémon en gång, då kan man se vad som är effektivt och vad som är supereffektivt och vad som inte har någon effekt och vad som inte är jättestarkt. Som man ska aldrig slås med ett spöke mot en normal typ. För ingen av dem kan skada på varandra. Bara om ditt spöke har ett annat mål än ett spöktyp mål eller om din normaltyp Pokémon har något annat mål än ett normaltyp mål. Jag tror fighting inte heller funkar på spöken. Jag är inte riktigt hundra. Men jag vet att fighting är bra mot dark på grund av att dark mörker, det respekterar ont och fighting respekterar god och de tillsammans, då vi nästan alltid vinner de goda. Och fairy är också typ god också. Där har vi den mystiska Pokémon. Vad är det där? Någonting. Mystisk pock. Mystisk. Någonting. Kom in.
Man vet inte vilken det är. Man vet inte vad det är. Men man kan. Jag vet inte varför. Det här är säkert en känd. Den kanske är en illusion. En dimma. Någonting. Inte vet jag. Recuperation. Nej, ingen del har vi. Var är Volon? Jag vill bara rädda Volon. Vilving, kom igen! Okej, den skjuter ut dimma. Jag ser fortfarande. Nej, nu ser jag. Lite grann. Nej, man ser det. Man ser det som... Nu ser man lite grann. Ni kanske inte ser den. Men jag såg den. Lite grann. Du är borta och vi vaknar upp. För vi svimmade och. Där ligger jag. Sover. Men... Där svimmar jag. Vilvin! Vad gör ni här? Har ni hittat någon? Vad gör du här? Vi hittade någonting. Men vi förlorade. Någonting. Det var någon bono som försökte rymma hit. Så kom de in hit. Ja, vi fångade den lilla rackaren. Han, ja. Gjorde det bra, Pop. Vill vi med? Tillsammans gjorde vi det här tillsammans. Som blir attackerad av Pokémon. Vad är det du pratar om? Någon stark Pokémon. Jag hade ingen chans mot det. Ingen av våra mål funkar. Och Pokémon lever i sin mål. Illusion. Eller någonting. Vad strong. En stark ju. Ni är två år. Far. Ni tycker att vi är starka. Jag är faktiskt rätt glad för det. Glöm inte bort. No. Okej, post-week. Vår stad, vår lilla by heter Postwick, tror jag. Det låter konstigt. Nej, jag får inte gå här, just det. Man får inte gå dit. Man måste gå och prata med sin mamma. Om, kolla min nya coola Pac-Man. Det kan vara en Skorbunny, en Sabol eller en Goki. Det beror på vad ni väljer. Åh, hej mamma! Jag har fått... Åh, vad fin! Ska ni inte ha... Åh, här har du någonting du kan behöva när du tar sig till din kort. Så han känner sig bra. Åh, den var en liten fin rackare. Nu kan vi börja dra. Men, jag tänkte att det här är faktiskt slut för det här avsnittet. Så glöm inte att lägga en tumme upp och prenumerera och slå på notifikationen klockan och glöm inte att titta på Edvins kanal och prenumerera. Hejdå!